Tja allihopa och välkomna till ett nytt klipp här på min kanal. Idag tänkte jag berätta för er en storytime och det handlar lite om, som ni ser i rubriken här nere, att ja, jag kunde ha varit död idag på riktigt. Jag hade inte kunnat suttit här och berätta den här historien som jag tänkte berätta för er nu. Men i alla fall, vi börjar direkt när det händer då. Det var så att jag hade precis börjat i lågstadiet, alltså i ettan, tvåan. Alltså jag vet inte om man kallar det för lågstadiet, men jag hade i alla fall gått ut ur dagis och hade börjat alltså första klass. Och på den tiden när jag var liten grabb, jag var så inne i sådär legobygge. Att jag kunde liksom bygga legosatser liksom dygnet runt, till och med... Om jag fick en sån där legobyggsats, då direkt hittade jag ett ledigt rum där jag kunde typ låsa in mig själv och sitta i lugn och ro och bygga den här satsen. Kolla då bild efter bild. Och det tror man inte man ska kunna klara av så när man är så liten. Alltså man behöver ju kanske någon som kan hjälpa, men nej. Jag klarade på egen hand och jag menar mina föräldrar, så fort de kom in och såg att jag hade byggt allt själv, då bara... Men hur är det ens möjligt? Ja. Men hur som helst, så då var jag även samtidigt, istället för att bygga också, då var jag också en sån där som gillade att plocka isär saker. Alltså ni vet, dissekera leksaker, att jag ville se lite grann hur de såg ut inuti, alltså bit efter bit då. Så det var då en sommar att jag gick ut på skolgården då. Och då hittade jag några leksaksbilar som jag höll på att leka, alltså rullade runt med då där på gården. Och då av ren nyfikenhet så började jag plocka isär en av de här bilarna då. Bit efter bit, alltså bort med hjulen, bort med den lilla kåpan då. Och då kom jag till en bit inne i den här bilen som såg ut som ett digitalt U kan man säga. Alltså det var, kan man säga, en jättesmal stålpinne som var formad som ett U. Ett digitalt. Alltså, nu vet, så. Alltså inte rundat i hörnen utan så. Och då tänkte jag, det första som kommer då upp i huvudet... Det där skulle kunna passa i ett sånt där eluttag. Vilket jag inte riktigt inser att det är allvar det där. Att det kan vara farligt. Men på den tiden... Jag hade ingen aning om att elektricitet kunde vara farligt. Så jag hade ingen susning om det. Plus, man hade börjat sett mycket av sådana Disney-kortfilmer, ni vet. Kalanka och Långben, när det hände sånt där. Så jag tänker, alltså snarare, jag tänker inte. Jag kan nog inte, kan man säga, tänka mig konsekvenser vad som skulle kunna hända. Bara för att jag ser på tecknad film, då kanske inte det händer med mig då. Men hur som helst, när rasten är slut då, så tar jag med mig den här lilla biten då in. Och då hittar jag ett uttag och så är jag samtidigt själv. Det är ingen som ser mig göra det här. Så ja, jag kryper ner på alla fyra då och går, alltså kryper det här uttaget då. Och då gör jag det. Jag trycker alltså, och den passar ju precis, alltså den har inte den där bredden så att den ska gå in i ett uttag. Så då trycker jag in den där och... Jag håller på att vara kvar i den här biten då. I kanske 2-3 sekunder. Och det händer ju ingenting. Men så fort jag släpper så kanske det tar 1-2 sekunder. Och då bara en stor blixt kommer ifrån det här eluttaget. Med en smäll. Och jag skojar inte. Halva skolan slocknade. Det är sjukt. Korridorerna, klassrummen, ja, halva skolan alltså, slocknade till. Och ingen riktigt fattade vad det var som hände. Jag kanske hörde folk ropa, vad är det som händer? Och sådana grejer. Men det var ju fortfarande ingen som fattade vad som orsakade det, eftersom att jag var ju själv när det hände. Det var ingen som såg när jag stoppade in den. Men så fort en lärare kommer till den här lilla, det var en liten sal då, där jag gjorde det då. Då kommer den läraren in och ser mig sitta där bredvid uttaget. Och, alltså, jag lever ju. Det är ett under. Men, fast läraren bara... Nej, vad gör du? Jag stoppade bara in den där. Ja, men det är jättefarligt ju. Du kunde ha dött. Kunde jag? Typ något sånt. Alltså, jag hade ingen aning om att det kunde ha gett förödande konsekvenser.
Och det är ändå ganska tur att jag inte dog på en gång när jag stoppade in den. På något sätt så måste elektriciteten ha så svängt i den här. För om det hade varit två pinnar separat och så här, och jag hade tryckt in dem alltså så, då hade jag nog dött. På riktigt. Då hade det varit bye bye Andreas. Men som tur var så, det var bra att den var som ett U. Då liksom kunde elektriciteten svänga från liksom det ena in så, och sen smalde till. Så ni kan ju förstå hur allvarligt det kunde ha varit. Och jag hade nog inte kunnat sitta här idag. Så tur i oturen kan man säga då. Så det var ju direkt att jag fick sätta mig i klassrummet. Prata med min fröken då. Och mina föräldrar kom till skolan. Man förstår ju att de var jätteoroliga. De hade ju kunnat förlora sin son. Jag förstår att de var rädda. Så både mamma och pappa grät. För jag förstår verkligen hur det känns. För jag menar, om jag hade haft barn och fått det där samtalet av att ditt barn har dött av elektricitet. Då finns inga ord hur jag skulle reagera på riktigt. Men vi sitter då i klassrummet då, jag och mina föräldrar. Jag kommer inte exakt ihåg bara vad vi pratade om. Men jag tror att en ursäkt jag kom på, alltså varför jag gjorde det här. Jag tror att jag sa... Jag ville se om den kunde flyga ut därifrån. Som en raket. Det var ju, jag tror att det var det enda ursäkten jag hade om varför jag gjorde det. För mycket dålig inspiration fick man av sådana här Disney-klipp man ser. Men det är ingen lek. Det är allvar. Alltså, det är mycket skillnad mellan tecknat och verklighet. Då. Och det insåg inte jag. Men nu vet jag det. Och ja, jag är glad att jag lever idag. För ja. Shit. Ja. Men nu vet ni att man får vara lite försiktig när man är ensam och lite sådär petig och nyfiken och sådana grejer. Men ja, men man har lärt sig sin läxa. Ja, men jag har inget mer att berätta om det här då. Utan det här är min lilla historia om att jag kunde ha dött redan som barn då. En nära döden upplevelse med andra ord. Yes, men hur som helst allihopa, tusen tack att ni ville kolla på den här storytimen. Jag uppskattar det jättemycket. Så ni får gärna slänga iväg en like på det här. Mycket tacksam om ni gör det. Ni får gärna lämna en kommentar. Och ni får gärna dela vidare detta. Så syns vi i nästa inlägg. Tja då!